välkomna till World Class i Trelleborg. Jag heter Andreas Bilar och med mig har den absoluta eliten inom bodybuilding, IFBB Pro, Oliver Alsiewski. Välkommen. Tack. Är det bra med dig? Ja. Det är bra med dig. Kan du förklara lite var du kommer ifrån och hur du började med byggning och allt sånt där? Ja, alltså jag kommer från Makedonien. Jag är född i Makedonien. Jag kom till Sverige 1996. Och jag började träna när jag var 14-15 år. Mm. Jag var mycket små som tonåring, så jag ville bara helt enkelt bli lite större och få lite mer muskler på mig. Mm. Men sen efter några år jag insåg att jag var lite talang och jag fortsatte med bodningen, så sen jag började sakta och säkert tävla. Först tävlade jag i Makedonien 1991, jag var lättviktig. Okay. Lättviktig i Makedonien. Och sen 5-6 år efteråt jag tävlade inte. Sen när jag kom till Sverige, jag fortsatte tävla men inte här i Sverige. Jag tävlade i Makedonien och lite andra tävlingar, Grand Prix-tävlingar i Europa. Och första gången jag tävlade i Sverige, det var 2002. Då jag vann svensk mästaretitel i tungvikten. Okay. Och året efter jag vann National Outlet Grand Prix 2003 och fick min proffskort. Ja. Sen jag blev proffs. Och sen dess jag tävlar som proffs. Jag har tävlat 10 gånger som proffs. Mm. Hur kändes det då att stå bland de lite större killarna när du fick ditt pro-card? Ja, alltså jag var medveten liksom att konkurrensen kommer att bli mycket hårdare än här i Sverige eller Makedonien eller Europa, men alltså det är bara större killar, annars tävlingarna är samma som här i Sverige. Allt är lukten av olja och tävlingsfärg och allt det är nästan samma. Okay. Det är bara konkurrensen som är kända stora killar. Hur är det när du började, alltså när du fick ditt pro-card? Alltså, kände du press på att du var tvungen att träna tyngre eller du körde på likadant som du hade kört innan? Alltså jag tänkte så, jag är inte en, alltså från början, jag är inte någon stor kille, liksom massiv kille. Jag tänkte jag kan inte konkurrera med muskelmassa med de andra, men jag tänkte jag kan konkurrera med min hårdhet och min symmetri. Så jag fortsatte träna som vanlig och kanske lite mer seriös än innan, men annars det var inte någon stor förändring. Mm. Men just nu jag känner att jag måste träna ännu tungre, måste äta mer och bli mer seriös. Mm. Fast konkurrensen är stenhårt. Det kan jag tänka mig. Ja. Hur ser de på dig i Makedonien? Är du deras ansikte utåt typ? Är det någon stjärna där eller? Ja, alltså jag har inte fått att skruta så mycket, men skryt på bara. Det mesta, vi körde nästan varje sommaren till Makedonien med familjen. Ja. Och det mesta när vi kommer mot gränsen mellan Serbien och Makedonien. Jag har varit innan 2-3 gånger på makedonsk TV och de känner mig ganska bra där. Så ja. Man blir liksom behandlad som en statsminister. Okay. Stor respekt. Ja. Direkt på gränsen och sen in i landet. De har stor respekt för bodybuildingen i Makedonien. Mycket mer än här i Sverige. Mm. Så det känns bra. Det har trivs det bra i Makedonien på stället? Det trivs mycket bra. Ja. Hur är det i USA då? Kommer folk fram och beundrar där liksom? Och ja, alltså kan man säga, jag är inte lika känd i Amerika som här i Sverige i Makedonien, men det är ändå lite, alltså inte lite, man blir mycket mer respekterad som en idrottsman, som en bodybuilder i USA. Alltså, de uppskattar liksom helt enkelt att man kämpar, att man är pro bodybuilder och det är också stor respekt. Det har hänt mig, jag ska säga bara ett exempel med min fru. Jag var för 3 år sedan i New York i en mycket stor shopcentrum som heter Macy's, tror jag. Mycket stort.
Så vi var där inne och handlade lite och sen kom en, det var inte en ung kille, det var en, kan man säga, medelålder man, över 50 år. Han kom till mig och sa att han är ansvarig för alla väktare i shopcentret. Han sa liksom att han tränar kanske 15-20 år på gym. Okay. Men han kunde aldrig bli stor som mig. Ja, ja. Så han frågade om några tips. Och så vi började prata lite. Och samtidigt kom mer och mer och mer väktare. Så till slut, efter en kvart, det var en ganska stor grupp. Okay. Och så där inne, det finns mycket mer, alltså mycket, mycket folk. Så sen andra förbipasserande, de var nyfikna. De visste inte vad det handlade om. Sen det var alltså mer och mer och mer folk. Ja. Så det, alltså, det folket är mycket, alltså, ja, jag ska säga, det är mycket mer trevligare än här i Sverige. Här i Sverige, det finns inte så stor intresse bland, hur ska jag säga, bland folket. Man är uppskattad inte så mycket som i Amerika. Nej, det, Sverige, det är mycket avundsjuka också. Avundsjuka finns inte i Sverige, finns överallt. Alltså, avundsjuka finns överallt också i Makedonien, överallt. Men alltså, allmänt, sportet här i Sverige, det är inte mer, det är inte mycket respekterat som i Amerika och Makedonien. Mm. Sen också har hänt polisen, vanliga polisen på Los Angeles flygplatsen när jag kom dit för ett år sedan. Alltså de stoppade och de frågade direkt, ska du tävla? Vad ska du tävla? De är nyfikna, de är intresserade. Sen de började snacka, de intresserade sig. Och alltså, man känner sig liksom alltså, som hemma, så att säga. Man känner sig välkommen. Ja. Först alltså, från myndigheterna och sen från folkets sida. Ja. Så det är mycket fin känsla när man blir respekterad efter så många år slit och allt här på gymmet. Absolut, det förstår jag. När du är i USA, var tränar du någonstans? Och är något favoritkäk du sticker till efter träningen och sådär? Ja, alltså, Amerika, alltså, det finns många, många stora gym och bra gym, men min favoritgym är Colosseum gym i Los Angeles hos min landsman, min lokalchef. Mm. Sista gången jag var där hos honom 2 veckor, han hjälpte mig med dieten och förberedde sig innan Ironman. Mm. Och alltså, det är en ganska stor gym, det finns allt möjligt där inne. Mycket mer maskinen som här i Sverige. Så, och sen Milo Sarchef, han är den bästa tränare i hela världen, kan man nog säga. Ja. Han tränar väl en hel del Olympia-deltagare? Han, ja, han har vunnit Grand Prix och sen han var tionde, han var på tionde plats på Miss Olympia 1999, tror jag. Ja, det var 1999 eller 1998, jag kommer inte ihåg. Annars